ganska salt vatten här alltså. Kommer du tycka det är kallt? Du kommer tycka det är kallt. Ändå lite mysig kvällsplats här. Vi är ute på en liten roadtrip där vi har lånat ett taktält av Dometic. Och utan någon plan egentligen så drog vi bara söderut och ska vara på resande fot 3-4 dagar. Började igår kväll, Småland skogar typ Ljungby. Vi fick leta ganska länge innan vi hittade ett ställe. Vi ville inte stå på några klassiska stora campingplatser, men det var inte så lätt att hitta ett ställe att parkera, stanna och där man då får eller kan tälta. Men så hittade vi ett ställe och sen har vi rullat vidare ner till Kivik. Och är på en litet ställe här nu där vi sitter och äter middag. Och här är faktiskt inte en fler som står längs sidan. Och här står vi på sidan, så när man fotar så ser det bara oss vi ser ju, så det här kommer att se perfekt ut. Men ja, det har varit lite utmanande än så länge. Vädret igår var regn. Idag har det varit jävligt blåsigt, det har varit lite sol. Och nu är det på ett jävla moln här bakom. Så nu ska vi försöka äta innan det börjar bli skyfall. Så får vi se lite om det är här vi tar natten. Eller vad som händer, om det börjar regna för mycket kanske vi måste ta in på hotell. Men jag måste visa tältet senare, det är faktiskt jävligt coolt. Hur elektriskt, man plockar av skyddet, hur elektriskt tar upp det. Men det får ni se senare, så rullar vi vidare, nu ska vi äta. Det ser lite roligt. Du kollar på dig själv. Ja, jag får se, jag ser. Dubbel 4. Så nu går det strås runt och spelar lite minigolf för att driva tiden innan man får gå och lägga sig. Innan matchen. Ja, innan matchen. Vi ska kolla fotboll i tältet, ska vi göra. Men det är ändå skönt. Det såg ut att vara riktigt mörka moln som drog in, men de drog över snabbt och försvann. Så det gör det ändå lättare att kunna hänga och njuta lite mer ifall det inte spöregnar. Och stränderna här är fasen sjuka. Sjukt fina, den här vita sanden. Här ser ni hur tältet blir uppe. Jag glömde visa när jag drog upp det. Det är ju en elgrej här inne i 12-voltsuttaget. Och så trycker man på knappen och det reser upp sig. Så får visa om man hoppar upp här. Det blir ganska mysig space ändå. Och så här, det ser lite sjukt ut uppe på bilen. Som är rätt liten med tältet som sticker upp. Men... Och fördelen var att madrassen inne var jäkligt mjuk, så man sov faktiskt bra, även fast det i natt regnade och blåste en hel del. Så hålla tummarna att det blir lite lugn i natt. Kan ni se hur det ser ut inne? Komma där. Bäddat, täcke, två kuddar, en sovsäck också. Men ändå mysigt att titta ut över stranden. Och så att man fäller upp de här, du kan fälla upp nästan alla sidor lite och få in luft och lite myggnät. Det behövs att få in lite luft i det. Du kollar ju där, det speglar. Framme på nytt ställe. Vi har kommit fram till
Smarholmen som ligger precis utanför Kungsbacka. Lite random. I morse vi drog och tog en frukost på ett café, jävligt trevligt, i närheten där vi bodde. Och där satt vi och kollade kartan lite. Och vädret, vi hade tänkt hålla oss ner på Österlen eller upp på östkusten. Såg så jäkla dåligt ut. Så vi satt och kollade kartan, vart såg det bra ut. Västkusten såg bättre ut. Så vi pinpointade och drog dit vädret såg ut att bli lite roligare. Det är roligare när man är ute och campar och sådär. Vilket jag sa igår, att ha bättre väder. Så nu hamnar jag upp här på ett ganska random ställe. Men lite campingplatsa bakom med havet utanför. Det ska bli fin kväll. Nu ska vi ut och gå och små jogga lite korta partier. Nu har vi satt så jag får komma igång och bada lite. Men härligt, ska visa mer hur vi slår upp campingplatsen ikväll här borta. Och folk ska få en finare middag. Sitter och preppar, ska koka lite potatis och preppa lite för kvällens middag. Men jag måste visa en sak. Först och främst, jag har en ny kylbox och det är faktiskt från Dometic som även tältet är ifrån. Men den här, jag har bara använt sådana gamla kylboxar som man har typ på landet som typ håller kylan kanske typ så här någon timme. Men den här är helt magisk. Nu, tredje dagen, vi hade is i den i botten fullt och sen har vi haft lite kylgrejer så har vi köpt nya varje dag. Men den här helt... Nu börjar isen smälta, men ändå, den har hållit så jäkla bra, så grymt. Men det jag skulle visa egentligen, ett annat kit. Man gillar ju lite sådana här primuskök, lite campingprylar. Och har ett riktigt nice kit i lådan bredvid här. Ja, men i den här lådan finns lite bra, det är lite olika tallrikar, lite muggar. Men det som är roligt med det är framförallt bara bra att packa ner när man har campinggrejer så här på halt i lådan. Men det som är det jag ska visa er här. Det här fodralet som man bara fäller ut. Så har man, och den här kan ju liksom hänga upp. Den här gillar man ju. Knivar. Och du har alla bestick, du har skärbräda. Jäkligt smidigt. Den här fick vi låna. Det är en liknande som jag ska köpa. Alltså perfekt att ha på båten alltså. Och lite snyggt när man bara har allt samlat och bara kan liksom fälla ihop. Bam. Så jäkla bra ändå. Sån här gillar man. Sen ser jag ganska smidigt när du väl bara fäller upp sig. Kvällspacka hemma och tältet är uppe. Och som sagt, den här utsikten är ganska härligt. Synd bara, jag är ganska ok, men du fryser bara, Lusse. Det är lite kallt. Vad tycker du om campinglivet? Är båt eller camping hustält bäst? Nej, jag måste säga båt. Det är mycket lättare att hitta bra ställen någonstans. Ja, men härligt. Men som sagt, det har varit svårt att hitta bra ställen. Nu har vi haft tur någon dag här. Men som sagt, det är en del bilar. Inte så många runt omkring. Man skulle vilja stå helt själv ju. Men ändå, nu ska vi spela backgammon. Njuta av den här kvällen sen imorgon när vi går till Stockholm. Men nu har vi fått se lite hur det här funkar. Och ändå en härlig trip och bara dra runt och dra lite dit vädret är bra. Det kommer bli nice att sova här. Man får alltid vakna upp. Ja, vakna upp. Men man skulle nästan vilja ha bara myggnätet nere så man kan ligga och titta ut där. Men jag tror sjön har lite mörk kanske. Det fläktar ganska bra. Om det också kanske. Ja, men hörni, sov gott för er.